Knapptryckarna ser riksdagen som en genväg till förändring. En förändring som påbörjas och som fler kommer följa med på. Redan idag finns några partier som har direktdemokrati i sitt inslag. De av deras väljare som tycker att direktdemokrati är den viktigaste frågan kommer rösta på knapptryckarna i riksdagsvalet 2022. De övriga partierna vill fortfarande företräda dig och alla andra och samtidigt åtnjuta alla förmåner som skattebetalarna står för. Knapptryckarna vill vara plattformen som folket använder för att få fram sin åsikt och själva få rösta på frågor som de tycker är viktiga. Samtidigt vill knapptryckarna se alla andra partier som opinionsskapande partier. Till exempel opinionsskapande MOD, opinionsskapande AFS och opinionsskapande Landsbygdspartiet Oberoende. Att alla partier istället lyfter upp sina sakfrågor direkt via knapptryckarna och låter folket avgöra vilka av dessa frågor som ska gå vidare för utredning av den gemensamma administrationen och på sikt lyftas fram till folket för avgörande. På det sättet kommer vi fokusera på det viktigaste och få till en effektivare process som inte kommer ta onödig tid och kostnad från systemet. Riksdagen kommer på sikt då inte behövas.